Och då går de på julafton. Fixa hit den. Du, jag har så att hålla med. Hej. Hallå där. Och vad har jul? Kan det det? 2021. Här har de så grejer. Och idag känner jag mig lite hängig, så är jag lite. Kommer jag låta hålla sig, jag vet inte vad jag säger. Så är det bara att jag känner. Då hör jag här. Nej, jag menar inte riktigt nu, jag är för kyl. Men jag måste göra mig ljud med video. Nej! Åh! Oh, på toppen! Okej. Tomten, jag vill ha en riktig jul som man hade. Tomten, jag vill ha en riktig jul. Oj. Tomten, jag vill ha en riktig jul. Oj. Kom igen då, woho! Jag har hunnit det! Alltså, jag har så mycket poäng! Jag visste inte att det var så här, men... Jag hade för mig att det här gick om en liten... Jag hade för mig faktiskt att det var bra. Slut. Jo, det var det! Tack så mycket för att ni har kollat. Så ses vi imorgon. Och ha det så bra och hej då.